Sofia Lundberg, rektor på Handelshögskolan, Umeå universitet. Vad betyder Norliga ledarskap för er? Ja, det betyder många saker. Det är en mötesplats för oss själva. Ett tillfällighet att få både bidra till och reflektera själva kring ledarskapsfrågor. Det har ju också inneburit ett engagemang som är av värde för grupper av våra studenter, eftersom att de är en del av vårt engagemang i Norliga ledarskap. Det är också ett sätt för oss att plocka upp vad som är på gång i Umeå i de spontana mötena med deltagarna. Så att det betyder mycket. Och också naturligtvis att få lyssna på intressanta talare själva, en del av vår utveckling. Ja. I år kommer ju den att köras digitalt och du kommer också sitta med på scenen. Vad känner du inför det här nya formatet i coronatider? Ja, man får ju laga efter läge så att säga. Så att det ska bli spännande tycker jag att se vad det blir. Det viktiga är att det blir, och jag känner en trygghet i att Norliga ledarskap har tänkt ut det här på ett bra sätt. Det låter som ett spännande koncept. Så att, ja. Och hur känner du inför temat då, utman och utmanas? Ja, det är ju klockrent utifrån den period som vi lever i just nu. För det tror jag, oavsett verksamhetsinnehåll, så kan de flesta organisationer skriva under på att nu utmanas vi. Och det finns utmaningar, men i det här finns det också, i allt det tråkiga, någon slags möjlighet också, lärdomar att ta med sig. Så jag hoppas att de här timmarna tillsammans med Norliga ledarskap ska ge oss både reflektioner som är värdefulla, med lite tillbakablick, men framförallt framåtblick. Vad tar vi med oss? Vad har vi lärt oss av det här? Vad kan vi göra bättre? För jag tror inte vi kommer att gå tillbaka till samma läge som vi var innan.